The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till en liten och ny liten karta här. Advanced Sky heter den här. Och det är lite så här. Det här är helt vanilla. Wow. Och vi har massor med öar. Boom, boom, boom. Något liknande som vi har spelat förr, men vi ska överleva. Och det finns en liten liten twist med den här också. Och jag ska sänka min. Det är mycket bättre. Så, nu snurrar vi mycket, mycket bättre. Det som det här spelet, eller den här kartan går ut på, det är att i options, inte options, men under advancement, så har de gjort en helt egen advancement. Och det vi ska göra det är att vi ska klara ut hela detta. Och alla de här uppgifterna vi ska göra, så det blir som en liten tänk i Minecraft där vi har massor med quests vi ska göra. Fast i vanilla Minecraft. Och vi ska crafta massor med grejer. Vi ska klara av det här. Vi ska klara av det här. Oh, nu står det. Och här ska vi se. Vad står det här? Sneak to go down. Oh, vad är det här? Place end crystal här. Så här. Map created by M3D. Mr. 3D Alien YouTube, där har ni hans som ut kartan. Tested by de där. Och här har vi en portalen som vi ska göra. Jäklar vad min son är dålig. Och sen här är det något klassiskt rum. Det där var snyggt faktiskt. Det var jättesnyggt. Kan vi gå? Vi kan inte gå längre, men vi kan hoppa så kommer vi upp här. Ja, det är så snyggt. Det är så snyggt. Så hörni, glöm inte att trycka en liten tumme upp om ni gillar den här typen av serie. Gör det i så fall efter. Ni får gärna trycka tumme upp nu också om ni vill. Men oftast efter filmen om ni gillar den. Så, då ska vi se. Vad är det vi ska göra? Vi ska... We love Skyblock. Så den har vi ju klarat av nu då ju. Destroy a tree. Då ska vi göra så här. Pom, pom, pom. Och så ska vi se om... Kolla, new recipe unlocked. Achievements made, hot stuff. The advancement, the beginning. Det här innebär nu att vi har låst upp en del utav vår quest. Vilket gör att vi kan gå vidare i det här advancement-trädet. Och hela tiden då få mer saker åt det att göra. Så om vi nu går in här, advancement, så har det löst upp en sån här. Så nu har vi ju sett den här gula, nu den klar. Destroy tree. Build a cobblestone generator with lava and water. Build a cobblestone generator. Så vi måste ha en cobblestone generator. Men hur får vi det då? När vi inte har varken lava, vi har kanske lava på någon ö här. Men det skulle inte förvåna mig om vi kan gå ner någonstans. Hur ser det ut under här? Nu ska vi inte dö här. Nej. Frågan är om vi teleporteras vi till samma ställe om vi hoppar. Om vi 79, 179. Vi är på samma ställe. Så det vi kan göra då kanske, det är att vi har någon slags bas här nere så länge. Vi gör en sådan. Sätter den där så länge. Vi skulle kunna göra en liten kista så här så vi kan slänga. Men titta, vi har ju frågan är, har jag haft dem där hela tiden? Jag har ingen aning. I sådana fall så bryr jag så mycket om ursäkt. Vad ska vi ha vår cobblestone generator då? Ska vi bygga den här nere också kanske? Vi behöver ha 4. Så vi skulle kunna göra så här. Så vi sätter de ska vara här. För jag tror inte vi ska göra någonting där inne. Nej. Så då gör vi så här. Vi gör bunk och så gör vi så. Så, bunk. Och sen gör vi en spad också. Det där blir bra. Så då borde vi kunna sätta vatten där. Så då gör vi så. Där. Och sen så sätter vi den där. Och så vatten där.
Aj, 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 aj. Där. Så. Boom. Där har vi den. Så då borde vi kunna sätta vattnet där. Lavan där. Så borde vi få en kobbel där. Okej. Okay. Klarar vi den? Build a cobblestone generated with lava and water that we used. Och titta. Nu öppnar den upp ännu mer saker vi skulle kunna göra här. Build a furnace. Så då ska vi ha en liten, liten furnace till den här också. Så vi skulle kunna stå här. Kanske inte. Men vi kan stå här. Så vi behöver ha 8 stycket såna här. Ja, oh, den gick förlorad. Jag gillar de här kvartarna faktiskt. Där man tar den här moddade delen som har varit i Minecraft och gör riktiga vanillakartor av dem. Så. Smack, den här fick vi aldrig. Så. Där. Så. Och inte. Så. Boom. Vi har en liten furnace. Och där. Jinx har made it. Oh, hot. Så då gör vi så här. Då har vi kommit in hela den här biten. Och ni ser, vi låser upp hur mycket som helst här nu. Minecraft. Så då har vi de här Minecraft-bitarna också. Men vi har just Skyblock här. Här är den vanliga. Så vi skulle kunna ha en lite bättre pickaxe. Och det får man ju då genom att göra en sådan här pickaxe, va? Wow! Holy moly. Så vi skulle kunna göra mer såna där. Så, och sen gör vi så. Boop. Så får vi en bättre där. Men, getting an upgrade. Då har vi låst upp den där, så vi behöver ha lite järn. Och det tror jag inte vi har här. Då ska vi se. Nej, inte där. Här, då ska vi se. Vi går in här igen. Så då, craft a fast smelter by dropping 16 blaze powder on a unlit furnace. 16 blaze powder. Craft a fast smelter by dropping 16 blaze powder on an unlit furnace. Så det kan vi inte göra än. Craft a fishing rod. Det kan vi inte göra. Vi behöver ha dem. Men build an armor stand. Och då kan vi gå in här. Kan vi redan nu armor? Nej. Men då har vi ju den här att vi måste göra en armor stand. Och det tror jag är massor med sticks och sån här sten. Mine. Frågan är hur den är. Jump to go up. Whoop. Och det är natt med. Då ska vi se. Kommer det mobs här också? Kan vi zooma in på de här? Jag tror de är lite väl långt bort. För att vi ska se någonting på dem. Men där har vi kol i alla fall. Oh, titta där. Lava. Där. Vi måste se, vad har vi för options? Difficulty normal är det på den här. Så den är låst också. Men här nere är det ju i alla fall upplyst som tur är. Så det vi kan göra, det vill sätta ut den där. Vi skulle också behöva göra... Wow. Vad händer om jag står här? Man måste ju prova, va? Så. Om vi kokar dem där. Jag tror vi ska göra så här. Boink. För då smälter de mycket, mycket snabbare. Eller det här är väldigt effektivt. Den här vill jag ju låsa upp med ju. Den vill jag låsa upp. En... Vi behöver ha 3 såna här. Och sen behöver vi ha... Vi måste ha mer... kan vi sätta den här?
kommer den. Frågan är om den kommer. Vi sätter den där istället. Så. Vi kan ju förvisso slå ner de här. Vi har två buckets också. Vi skulle eventuellt kunna göra en oändlig vattenkälla där nere. Så vi tar lite vatten. Och sen tar vi... Vi tar två bucket vatten och sen gör vi en oändlig där nere. Slipper gärna springa upp och hämta vatten när vi behöver ha det. Så vi gör så och så. Boing. Och då ska vi se, vad ska vi ha den här då? Vi skulle kunna sätta den här. Och givetvis så blir det en sån där. Så vi gör så och vi gör så. Okej. Okay. Dirt där. Så. I alla fall till att börja med. Så. Och sen tar vi vatten där. Och sen tar vi vatten där. Oändlig vattenkälla. Då ser vi det. Två stycken där vi behöver ha en till. En stycket till där. In med den så. Vi behöver även göra så. Där. Nu ska vi se. Kom igen. Sista nu. Bam. Och där la jag den fel. Då ska vi ha en armstand. Och jag för mig att det är så här vi gör ett armstand. Mhm. Där ska vi se. New friend. Den där var ju jättekul. Så då, build an armstand with arms by dropping two sticks on a normal armstand. Build an armstand with arms. Okej, okay. Vi ska göra en kompis här då ju. Så den här kompisen ska vi ju då sätta där. Så då ska vi kasta de här två såna här. Boink, boink. Titta, han fick armar. Och där, ta bort dig. Ska vi bygga en liten kompis kanske då? Så då har vi den där. Craft a grass block by dropping one grass on and one dirt block on a custom crafter. Craft a custom crafter by dropping one crafting table on a chiseled stone brick. Chiseled stone brick. Och hur gör man det då? Det där. Är det en stone brick chiseled? Ingen aning faktiskt. Ingen aning så här på rak arm i alla fall. Den kommer nog snart. Den kommer nog snart. Men frågan är om inte man hittar dem i... Vad har vi den? Där. Frågan är, har vi ett djungeltempel där borta? Det borde ju gå crafta dem ju. Ja, vänta. Vänta lite nu. Vänta lite nu. Det här ska vi fixa. Vi ska fixa detta. Hur många behöver vi? Vi behöver ha 8 stycken. Behöver vi ha? Nej. Det räcker med att vi har 4 stycken bara. Det räcker frågan om att vi ska göra så här. Dunk och en sån. Den borde vi kunna knäcka med 2 stycken sticks i alla fall. Jag tror den ska räcka till 1,5. Nej, den blir 2. Så, sen så tar vi dem där. Vad var det vi skulle göra? Vi skulle ta craft table by dropping one crafting table on a chisel stone brick. Okej, okay. Så då behöver vi ha en sådan här till. Brr, där. En. Vad ska vi ha den här då? Den här. Place en crystal där. Undrar vad som händer när vi sätter en crystal där. Nu bygger vi den här, vår bas här nere ju. Ska
vi verkligen göra det? Så. Och en till. En till. För då får vi väl 4 stycken såna här. Det får vi. Och så gör vi så och då får vi 6. Och sen gör vi så får vi Chisel Stonebrick. Den här skulle vi kunna sätta här då jämte. Bonk. Så då tar vi den här och kastar på den här. Boing. Oh. Kan jag plocka upp den där? Hmm. Då ska jag se. Ah, vänta, det är en sån man kastar grejer på ju då ju. Måste det ju vara. Så då har vi vår crafting. Ah, det här var coolt. Det var riktigt läckert. Så då borde vi kunna craft a grass block by dropping one grass and one dirt block on a custom crafter. Ska vi göra så här då kanske? Nej men det här är inte, det här får vi inget gräs från. Vi får ju bara frön från detta. Det får vi. Det får vi. Vad har vi för block här då? Är det något här vi kan använda kanske? Ooh. Nej. Vi behöver ha ett gräs. Enda sättet att få ett gräsblock, det är ju att drop a grass block. Nej, craft a grass block by dropping one grass and one dirt block on a custom craft. Okej. Okay. Craft a notch up by dropping 8 guldblock och ett äpple på en craft. Okej. Okay. Oh, den här. Craft a totem by dropping 1 diamant och 2 hail bales och 2 sticks on a custom crafter. Disables keep inventory not safe enough. Och sen har vi den här. Get a redstone from a witch or spider. Ooh. Build a dispenser. Shooting star. Slime. Get a slime ball from zombie pigmen. Helskotta vad saker vi ska göra. Men det här var ju faktiskt ganska kul. I nästa avsnitt så tror jag att vi ska försöka ta oss över till en annan ö. Vi behöver även döda zombie pigments. Vilket är jättejobbigt. Men vi behöver ha en järn. Vi behöver ha en sån där. Så vi kan tända den här. Jag tror vi skulle kunna tända den med lava också. Men gillar ni avsnittet idag så tryck gärna en liten tumme upp på det här. Glöm heller att kika in Discord. Länken finns i beskrivning. Glöm inte att prenumerera om ni redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!